Hejsan allihopa och välkomna till anrika Lisebergsteatern här på Liseberg. För bara en liten stund sen så var det helt fullt här inne i salongen när vi presenterade vår satsning inför 2017-2018 för alla våra anställda. Och nu har det blivit er tur att ta del av den här satsningen. Och med mig har jag Lisebergs vd Andreas Andersen. Välkommen. Tack så mycket. Du, med bara några dagar kvar av säsongen 2016. Ska du försöka dig på en summering? Det har så långt varit ett ganska bra år. Vädret har inte riktigt varit med oss, men vi har nått vårt mål. Och året är ju inte slut än. Vi har fortfarande Halloween kvar. Vi har jul på Liseberg. Men så långt, så gott. Mm. Och nu har det blivit dags att blicka framåt då. Fram emot 2017-2018 och en rejäl satsning, eller hur? Det kan man väl säga. För de som följer oss noggrant, så vill man uppleva att vi långsamt jobbar oss genom parken och förnyar område för område, eller område efter område. Och nu har vi nått till området kring Balder, som får nytt tema, nya butiker och framförallt två nya attraktioner. Mm. Vi slänger oss lite grann ibland med ord som den största satsningen någonsin och sådär. Och jag har hört att det pratas i de termerna även den här gången. Vad är det som gör i så fall den här satsningen till den största någonsin? Det är ett stort projekt. Det är ett stort projekt när vi tittar på investeringsstorlek. Det är ett stort projekt när vi tittar på komplexiteten. Och så är det också ett stort projekt när vi tittar på det areal, det område vi jobbar i. Mm. Och det handlar ju alltså om Balderområdet, som det kallas i folkmun. Och vi ska inte hålla er på halster längre. Det har blivit dags att presentera 2017 års stora jätte i parken. Mina damer och herrar, här är Loke. Blir alltså först ut i vår stora satsning i parken, och ni som var lite uppmärksamma kanske skymtade någonting annat spännande där i bakgrunden. Vi ska återkomma till det om en liten stund, men först Loke. Andreas, vad kan du säga om den? Det är ju verkligen en karusell som är namnet värdigt. Det är en jättekarusell, en av de största, dyraste, mest sofistikerade attraktioner vi någonsin har byggt. Och jag tror att den kommer att vara mycket populär bland alla karusellnördar som besöker parken. Mm. Varav du är en. Du är ju en riktig sån, på allvar en riktig karusellnörd. Hur inblandad har du varit i valet av den här attraktionen? Ganska mycket, men man kan säga valet av attraktioner handlar inte så mycket om vad jag tycker, men om vad våra gäster vill ha. Och jag tror vi kommer ramma rätt här. Mm. Det kommer att bli en väldigt populär attraktion. Varför föll valet på just den här då? Det är så att Spinrock, som vi tog bort för att bygga Loke, var en av våra allermest populära attraktioner. Men den har det för liten kapacitet. Och därmed också för långa köer. Loke kan det samma som Spinrock. Det är ett pendulattraktion.
Men den är nästan dubbelt så hög. Den är mycket snabbare. Den får en fantastisk, ett fantastisk look. Den har ett nytt säkerhetsbyggelsystem som gör att man säkrar en känsla av frihet under åkturen. Det är ganska enkelt en mycket bättre karusell. Mm. Man kan väl säga att Loke på många sätt är karusellernas Ferrari. Mm. Eller en spinrock på anabola steroider eller någonting sånt då. Lika mycket som Andreas är tokig att åka, så har vi också en teknisk chef här, Kenneth Berntsson, som är om möjligt ännu galnare i att åka attraktioner. Vi ska höra vad han säger om valet av Loke. Det är en swingride kallar man det. Modellen som vi har köpt här nu är en Gyro Swing. Den påminner väldigt mycket om spinrock rörelsemässigt. Men den är ju fantastiskt mycket häftigare. Den är betydligt högre. Den gungar och svingar då upp betydligt högre än vad våran gamla spinrock gör. Man gungar upp så högt som 41,5 meter i luften. Vi ser ju Balder här bakom oss. Förvisso den låga delen av Balder, men där har vi någonstans 30 meters höjd. Och den kommer att svinga upp bra högt över Balder. Så det är en fantastiskt häftig åkattraktion med alla moment man kan önska sig. Och en jätte då, man tror. Det är en jätte. Den är stor. Det är en av de största i världen. Det finns några till som är den här storleken då, men den är jättestor. Och du säger att den påminner om spinrock. Försök beskriv, ta oss igenom åket. Vad upplever man? Man sätter sig i en gondol, rund gondol så att säga, och man sitter med fritt hängande dinglande ben i säten utåtriktad och i den här gondolen. Gondolen roterar och pendeln pendlar upp. Och man kommer då att pendla så högt som 41,5 meter. Och nå hastigheter upp mot 100 km i timmen när den gungar ut då. Det är mycket sånt sug och kittel i magen då? Ja, den innehåller alla de här momenten. Man får en 0G-känsla i magen uppe i ändarna när den pendlar ut. Och sen faller man ner i stort sett fritt fall och pendlar tillbaka mot andra hållet. Och det är ju där man når 100 km i timmen. Så det är fullt ös från början till slut. Varför har vi valt att satsa på just den här attraktionen? Vi vet ju att spinrock är fortfarande väldigt populär. Det är en klassisk bra åkupplevelse som jag tror alla nöjesparker vill ha. Det här är nästa generation. Så alla som älskar spinrock behöver inte vara ledsna för att den försvinner då? De behöver inte vara ledsna, det kan jag faktiskt lova. Mm, trygga ord från vår tekniske chef. Men Loke i all ära, idag så räcker det ju inte att bara köpa in en attraktion på det här viset och sätta upp. Vi pratar väldigt mycket om koncept i den här branschen idag. Absolut, man kan säga att det är inte längre tillräckligt att köpa in en attraktion och så ställa den på en bit asfalt. Man måste berätta en historia, man måste sätta attraktionen i en kontext. Man ska helt enkelt skapa en känsla. Mm. Och Loke är då en del i ett större koncept som rör hela det här området av parken. Vad kan du berätta om den satsningen? Ja, vi gör ett omtåg i hela området som just nu har arbetsnamnet Myter och Legender. Och det tar sitt ursprung i förnordisk mytologi. Men vi gör det på vårt helt eget sätt, så området framstår mer sammanhängande, får en känsla, får en ökar kvaliteten med mer grönska och mycket dramatiska inslag. Mm. Och två nya attraktioner då, för det kommer ju en ny attraktion även 2018 som sagt. Och vi ska återkomma till det alldeles strax, och det är värt att vänta på, det kan jag lova. Men vi ska hänga kvar lite grann vid det här med konceptualisering. För konceptet eller tematiseringen, om ni så vill, spelar ju en allt större roll i dagens nöjesparksindustri. Och här på Liseberg så har vi ett helt team med medarbetare som jobbar just med konceptet och de frågorna. Och vi ska höra lite om deras tankar kring området och utvecklingen av det. Vi ska försöka skapa ett nytt område där man får en helt ny känsla och kanske går in i en helt ny värld, en helt ny saga som ska bli ganska tydligt då. Det kommer ju se ganska annorlunda ut framöver. Det är ju ett område som vi har stora planer för det. Det kommer bli mycket, mycket grönare och det kommer vara en atmosfär som är mycket drama, väldigt mycket drama.
naturligtvis med en gnutta, med glimten i ögat, men det är mycket drama. From my perspective, it's like the Scandinavians going back to their roots. So we're talking about, the base is Nordic mythology, basically. We've got Loki coming along, and that's going to, that's the start of the development of the whole area we can see here. Och det är ju nordisk mytologi som ligger till grund för detta. Varför har vi valt den vägen? Ja, till att börja med så, vi har ju Balder. Han är ju här liksom. Och så börjar vi spåna lite hur man kan, vad finns runt omkring Balder? Och så snubblar vi in och började tänka på myter och legender. Och så kom vi in på nordisk mytologi då. Och så fortsatte vi spinna på det och hittade ganska härligt material som vi kunde fortsätta arbeta med. Och då kommer Loki som den stora nyheten 2017 och kampen mellan Loki och Balder då? Ja, det kommer ju bli en kamp som är inte av denna värld, bokstavligt talat. Balder hade ju ett partytrick, verkligen, som gjorde att han var helt odödlig. Ingen kunde få tag i, ingen kunde skada honom. Det blev ju ändrat sen lite senare i historien då. Vi tar fasta på den kampen som kommer utspela sig mellan Loki, den här elaka typen, och så Balder, den här fantastiska killen. Attraktionen är placerad så himla nära, så när man sitter i den så kommer det upp, man kommer känna som man åker rätt in i Balder hela tiden. Och det är Loki som står och slår på Balder, så det är kampen som börjar där. Så känslan ska väl vara lite grann att man går in här, det är lite kargt, det finns lite kanske rymdstenar. Du lägger handen på en av rymdstenarna och blundar och känner att oj, här borta pågick ett slag, vilket gör här nu då mellan Loki och Balder. Varför är det viktigt att ha en sån här story i botten? Det är viktigt både för att vi ska kunna skapa för gästupplevelsen, skapa en stark gästupplevelse. Och utifrån det så det är det som där vi sätter målet. Och hur ska vi nå det då? Och utifrån det så trattar vi ner hur vi ska bygga, men också vad som ska kommuniceras och så vidare. Och då har alla samma mål. Och målet är gästupplevelsen i slutet. It's about a total immersive experience. I mean that's the fundamental thing. You know, we're taking people out of themselves. To be totally immersed in the whole storytelling aspect of it. Everything starts with an idea, and then that becomes a picture. There's a lot of strength in the pen, actually, but it's a massive discussion. You know, it's not one person's sort of dream. It's a journey. The whole thing is a journey. So 2017, the battle begins. What comes after that? Then we extend the whole experience, because then you really enter into the battle, and without giving too much away, we raise you to heaven and send you to hell. Det börjar klarna allt mer vad det där är som kommer 2018. Alldeles strax ska vi prata om det, men först bara då Andreas, det här med tematisering, det är ju någonting som vi har sett mer och mer på Liseberg också de senaste åren. Vi har Kaninlandet, Mechanica, Helix och så i år då Lisebergs trädgårdar. Är det ditåt vi går? Kommer hela parken att gå mot det hållet framöver? Alltså parken kommer alltid att förnyas. Vi kommer fortsatt att förnya och utveckla och investera. Och som jag berättade om tidigare, jamen, så jobbar vi oss genom parken över en årrad. Vi har två ganska spännande år framför oss, men jag kan också lova att det kommer att hända mycket spännande i åren efter 2018. Okej, vi ska inte hålla er på halster längre med den här nyheten för 2018. Och jag antar att många av er redan har förstått nu då att det handlar alltså om en berg- och dalbana. En ganska häftig berg- och dalbana. Det gör det. Det är nämligen så att sommarsäsongen 2018 så ersätts kanonen av Europas längsta dive coaster. En berg-och-dalbana med ett vertikalt första drop. Man sätter sex personer bredd i tåget om tre rader med benen dinglande fritt. Efter ett 45 graders uppdrag så befinner man sig på den högsta punkten, som kommer att vara 47 meter over bakken.
Och precis när tåget är på väg över kanten så pausar vagnen så passagerarna blir hängande i luften ett par sekunder innan de kastas 50 meter rakt ned i en tunnel under mark med 105 km i timmen. Det låter som ett monster, och du har åkt den själv vet jag. Det har jag. Inte precis denne, för man kan säga den broner vi har köpt, den kommer att tillpassas Lisebergs förutsättningar, och vi kommer att få ett väldigt spännande layout på broner. Det kommer att bli ganska lång en dive coaster. Men det här är kanske en av mina favorit Berg-och-Dal-broner. Känslan av viktlöshet, snabbheten och så den otroligt mjuk och ganska lätt att åka egentligen. Om Loke är karusellernas Ferrari, så kan man säga, så är den här banan Berg-och-Dal-banornas Rolls Royce. Mm. Och tillsammans då med Helix, som ju är en av Europas bästa banor, och Balder, som är en av Europas eller en av världens bästa träbanor, så befäster vi lite positionen där som en av Europas bästa parker om man vill åka bergbanor. Det tycker jag. Mm. Och ingen kommer att sakna kanonen kanske. Det hoppas jag inte. Kanon! Tack Andreas. Vad är det man säger? Väntar man på något så är det ju bara alldeles fantastiskt och härligt. Detta om 2017 och 2018. En enorm satsning att se fram emot de närmsta säsongen här på Liseberg faktiskt. Och arbetet med förvandlingen är redan igång. Men det är ju så att det händer ju en hel del spännande i den här parken på ännu närmare håll. Vi har ju nämligen en säsong i antågande här i oktober. Och vi kan utlova en del riktigt läskiga gäster som kommer på besök här under Halloween. Så är det ju, och vi kommer... Nej! Du går bort, Lydia! Bli!